I Aktuellt ikväll. SVT har granskat svenska IS-återvändare. Över 30 av dem har dömts för nya brott sedan de kom tillbaka. Det handlar bland annat om mord, vapenbrott och misshandel. Många reaktioner på SD-ledarens uttalande om moskéer. Vi bjuder in Jimmy Åkesson och hans styrelse för att komma in i moskén och dricka en kaffe och bullar också vi bjuder på. Och Moa Ilar tog karriärens första världscupseger. Välkomna till Aktuellt. Ja, många av dem som återvänt till Sverige efter att ha stridit för terrorgruppen IS har begått nya brott sedan de kom tillbaka. Det visar SVTs granskning. Samtidigt har flera jobbat med barn och ungdomar. Du har en 4 års lucka här i ditt CV. Vad beror det på? Det är en rimlig fråga att ställa i en rekrytering. De flesta hade tyckt att det har varit groteskt. Den här mannen reste från Örebro för att strida för IS i Syrien. Fem år senare var han tillbaka i Sverige och mördade en man med en sax. Han nekade men dömdes till 15 års fängelse för att ha huggit mannen flera gånger i huvudet med saxen. SVT har identifierat över 80 personer som varit anslutna till IS i Syrien och Irak men som återvänt till Sverige. Över 30 av dem har dömts för nya brott sedan de kom tillbaka. Det handlar bland annat om mord, vapenbrott och misshandel. Jag vet ju att det är flera av de här som har lagförts efteråt för brott begångna här i Sverige. Vi vet att de också har varit inblandade och är inblandade i organiserad kriminalitet och gängkriminalitet. Vi kan också se att flera av IS-terroristerna trots sin bakgrund har fått jobb när de kommit tillbaka. En av männen på det här lastbilsflaket i Syrien gifte sig med och våldtog en 12-årig flicka när han var där. 2015 kom han tillbaka till Sverige och då hittade han ett arbete. Under ett år deklarerade han en inkomst på över 700 000 kronor. Nu sitter han i fängelse för våldtäkterna i Syrien. Något annat som sticker ut är att flera har jobbat med barn och ungdomar sedan de kom tillbaka till Sverige. Här har det ju helt fallerat. Och jag tycker det är helt direkt olämpligt att personer som har varit nere och haft så dåligt omdöme, kanske tagit med barn ner och så vidare, jobbar med barn och unga som är sårbara själva. Jag har många sådana här olika fall. Det har brustit i rutinerna och det måste skärpas till. En av återvändarna beskriver sig som ärlig och ansvarsfull när han nu söker jobb inom säkerhetsbranschen. En annan bedriver idag läxhjälp för skolbarn. Säkerhetspolisen ser ju detta, men eftersom det inte ligger i deras mandat att ge på grund av sekretesshinder så åtgärdas inte det. Säkerhetspolisen har ju inte någon möjlighet att gå in på enskilda individer och ärenden. Det går ju inte att göra, vad ska jag säga, registerutdrag. Det finns ingenting på dem. Det är bara säkerhetspolisen och kanske polisens underrättelseinformation som ligger till grund då. Kommuner och andra blir ju helt blinda. Enligt experterna kan de nu också utgöra ett nytt hot eftersom våldsbejakande islamister har pekat ut Sverige som ett prioriterat mål för terrordåd efter koranbränningarna. Varje individ som har kontakt med IS utgör ett väldigt allvarligt hot.
I kväll har den tredje omgången av utväxling genomförts mellan terrorgruppen Hamas och Israel. 17 personer ur Hamas gisslan har släppts och är åter i Israel. Samtidigt frigavs ytterligare 39 palestinier ur israeliska fängelser. Och det blir mer om den tillfälliga vapenvilan i Agenda ikväll, eller hur Karin? Ja, precis som du nämnde, så nu släpps delar av den israeliska gisslan. Men hur förhandlar man med en terrororganisation? Intervju med en av Israels mest erfarna förhandlare. They're sending people with notes from one person to another to pass the messages on until they can get it out to someone who maybe has a satellite telephone who can call someone in Egypt or somewhere else. It's very difficult to trace it. Och så om elbilsjätten Tesla som pressas av fackförbund både i Tyskland och USA. Två länder som följer den svenska strejken med stort intresse. Kvällens agenda ser du direkt efter Aktuellt. Tack Karin. Reaktionerna är starka efter SD-ledaren Jimmy Åkessons tal igår om att riva moskéer som sprider antidemokratisk propaganda. Vi har besökt en moské idag. Vi är i moskén i Fittja i södra Stockholm på bönestunden nu i eftermiddags. Och när man behöver lite lugn och ro, man kommer här till moskén och ber och träffar några bröder här. Igår på Sverigedemokraternas landsdagar sa partiledaren Jimmy Åkesson så här om moskéer. Vi behöver omedelbart ett stopp för etablerandet av nya moskéer i Sverige. Och vi behöver också börja konfiskera och riva moskébyggnader där det sprids antidemokratisk, antisvensk, homofob, antisemitisk propaganda eller allmän desinformation om det svenska samhället. I moskén i Fittja reagerar Assad Abdullah på uttalandet. När man hör och läser och de här dåliga beteenden, det är klart man känner sig att nu blir vi hotade alltså. Även våra barn som är födda här och utbildade här, gifter sig här. Så de känner sig inte en del av det här samhället längre. För att de är bara muslimer. Ett ja till Sverige i NATO från Turkiets sida kan försvåras efter moskéuttalandet, menar den tidigare Turkiet-ambassadören Mikael Salin. Det spär på en bild som har varit problematisk under lång tid, också i det turkiska parlamentet, när det gäller synen på Sverige som ett anti-islamskt land, till och med ett ledande anti-islamskt land. Och om då en ledande svensk politiker talar om att riva moskéer och använder den sortens symboliskt oerhört känsliga liksom, språkbruk, så tror jag att det kommer att vara problematiskt för när det gäller det svenska ärendets hantering i parlamentet. Hur påverkar detta Sveriges NATO-ansökan? Alldeles för tidigt att säga. Återigen, vi vet att det är Ungern och Turkiet som har haft en problematisk väg i att godkänna Sveriges NATO-ansökan. Om man hade haft en stark ambition och vilja av att godkänna den svenska NATO-ansökan, ja, då hade man sannolikt gjort det även tidigare. Jag tror inte att den här enskilda saken är någonting som i grunden kommer påverka de här ländernas ambition att godkänna Sveriges NATO-ansökan. Sverigedemokraterna hävdar att det inte är religionsutövningen som är problemet. Var och ens enskilda rätt att utöva sin religion och var och ens enskilda rätt att avstå från religion, det är det som kännetecknar religionsfriheten och att kunna samlas naturligtvis också till gudstjänst eller andra andakter i andra samfund. Och det är ju inte det som egentligen Jimmy Åkesson angriper här, utan det är ju att vi vet att vi har ett enormt problem med utbredd antisemitism, med systemhotande islamism i vårt land och internationellt, och då måste vi börja kartlägga de här miljöerna. Från moskén i Fittja kommer ett förslag. Vi bjuder in Jimmy Åkesson, hans styrelse, för att komma in i moskén och dricka en kaffe och bullar också vi bjuder på. För att se om han hittar en terrorist här i moskén. Och oppositionsledaren Magdalena Andersson kommenterade idag SD-ledarens uttalande igår där han gick till hårt angrepp mot Socialdemokraterna. Socialdemokraterna är snarare en aktiv del av den islamistiska rörelsen i Sverige. Att Magdalena Andersson, hon kommer aldrig att kunna bli statsminister igen utan islamisternas röster och stöd.
Hur reagerade du personligen igår när du tog del av det här talet? Jag menar, vi har ju grundläggande rättigheter i Sverige. Det gör ju inte att man inte kan kritisera olika religioner. Det ska man självklart ha en rätt att göra. Men det här blir ju att ge sig på religionsfriheten. Och där måste ju frågan gå till Ulf Kristersson, Ebba Busch och Johan Persson. Hur avser de att agera? Han tar ju Jamal El-Haj som exempel här och tycker att Socialdemokraterna inte har hanterat det här korrekt. De tycker att han borde ha uteslutits. Vad säger du om det? Ja, Jamal har ju vid upprepade tillfällen tagit avstånd från Hamas. Han har tagit avstånd från attacken och han har tagit avstånd från de som har firat attacken.